Det problem som kan uppstå med gamla kassettband är ju om de här glidskivorna blir dåliga. Blir det lite för trögt att dra runt och bandet kan hamna snett och det blir en ond cirkel. Och sen när man lyssnar på det så svajar musiken eller så stoppar den helt. Så för att kunna handskas med bandet så spolar jag bandet till ena sidan så att det sitter plastskydd runt magnetbandet så att jag kan handskas med rullarna utan att behöva vara för försiktig. Sen är det bara att skruva upp. Och så på med lite symaskinsolja. Här däremot är ett elände när det händer. Det sitter en liten metallhylsa där och sen så är det någon kopparplåt framför som ska hålla bandet på plats. Och den är helt omöjlig att få på plats. Men om man tittar i plasten så ser man att det sitter en liten skåra som den ska sitta i. Men den sitter inte speciellt stabilt och den hoppar ur lätt. Så det här är ju det stora pillet. Att sen få tillbaka bandet, det är ju liksom en smal sak. Det är bara att dra det rätt. Thank you.
Och sen allting är ihopskruvat och klart, så bara spola igenom ett par gånger så att symaskinsoljan blir fördelad och kolla så att lagningen håller måttet. Och vips så har man gett sin kassett en livslängd på ytterligare 15-20 år.